fucking god damn it! Oh my god, feels bad man with a gun. Well, här har ni problemet som dyker upp när det kraschar. Nej men välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Tyranni, världsfredelse och mjödförbud för allihopa. Ja visst, det är fantastiskt. Okej, tydligen har jag en katt som går på bordet här och bara stöker till mig. Ni tycker trots att du ska få en katt? Nej, det var farsgubben som kastade in den här och nu ska jag vara kattvakt. Det är lugnt, den här katten kommer inte ha det bättre. Den kommer ha i sönder varenda möbler jag har. Ja, du kattjävel, du bryr dig inte om någonting jag äger, nej. Nu gick hon iväg då, ja. Så ni behöver tro det är en ovanligt bra kattvakt. De beter sig ungefär som mig. Bara i sönder saker. Jag har äntligen listat ut det, fast det här kan gå i barslag. Anledningen varför tyskarna lyckas absolut halvera och förinte våran fantastiska viking dator. Det är helt på grund av att de kärnvapen bombas under vårt land. Och när AI:n gör det så kraschar spelet. Och då tänker ni, ja men hur ska du kunna skydda dig mot kärnvapen, Törsen? Du måste ju ta över Europa någon gång. Ja, men det finns faktiskt en taktik för att skydda sig från kärnvapenattacker. Och det är basically massa antier och massa flygplan. Det kommer dock ta lite tid. Så vad gör man under den tiden? Ja, jag vet inte, man kanske ramlar ner och tar över något oskyldigt land i Afrika. Oj, hoppsan. Det gör jag redan. Vem kunde ha trott det? Ni behöver inte oroa er, jag har redan förklarat krig på dem och är beredd att krossa dem. Det var bara jag som snabbt tog ett litet försök för att se om det faktiskt kraschade. Dock så har vi problemet att vi faktiskt producerar lite för fort soldater nu. Så vi ska börja begränsa våran soldatproduktion. Ja, jag kläm tillbaka er där. Vi tar bort två där, vi tar bort två här, för att gud vad vi producerar för fort för soldater nu. När vi är ner på så låg manpower. Så vi tar bort lite här och halverar. Troligtvis kommer vi minska dem lite till, men vi gör så, har de lite lugnare under tiden. Vi kommer snart över ett land och vilket vad vi har soldater här skulle vi kunna bygga en hel ny armé. Vart är du? Du är nere vid här området. Du skulle kunna få de nya soldaterna då vi ens måste fokusera väldigt mycket attacker här nere. Oh, det är bara fordon det. Oh god, nej vänta, det är ju... Hallå, är du dum eller? Jaha, det är just det, visar bara det översta hela tiden. Det är bara mer, det är bara att du inte ska ta upp hela skärmen. Ni kan gå med den här armén för det kan vara nöttigt för er att göra det. Och det är lugnt, vad basically jag gjorde var att bara fabricate claim och inte gjort någonting överhuvudtaget. Det är därför de här är på full point. Men jag har listat ut att det var kärnvapnen som var problemet. Vi dock tusen dagar ifrån att faktiskt kunde göra något fantastiskt erövrande. Ja, tusen! Military police, det behöver vi inga. Skulle vi dock kunna börja på vår sista stridsvagn? Ja, det kan vi göra, bara så den är igång. Det värsta är att en rysk typ det där. Hoppas bara ryssarna håller så fortsätter sälja delar till oss. Alltså någonting vi skulle kunna tänka är anti-air, men det är bara bra ifall vi har soldater. Och well, we're not gonna need it på grund av att vi har 100% fokuserat oss på att ha air superiority oavsett vad. Så det gäller det där med konceptet, men det kommer ju inte vara ett bekymmer. Vi håller fortfarande på ubåtar, så vi kommer en bra bit. Och vi skulle kunna till och med göra dem ännu bättre. Vi hade faktiskt points värt. Policies, ja, vi har 400 poäng. Vi skulle ju kunna göra all adult serve. Och det är bara på grund av att vi är i krig. Och jag är lite sugen på den på grund av att, ja, ni vet ju att vi får ju många fler soldater. Oh god. Service, alltså vi hoppar alltså två steg. Kolla här, det blir väldigt mycket längre training time. Ja, och factor att det blir mindre och constructor speed. Men samtidigt, nu kommer vi in på en riktigt tung. Och vi är ju på gränsen till världskrig. Vi kan skippa den, men det viktigaste är att jag tycker definitivt att vi tar den. Fast innan vi gör det så skulle vi ju kunna göra en war economy. Jag menar, det är ju väldigt nice med statsen. Military factories och sånt. Oh god, det skulle gå så mycket fortare. Fast det är nog... Oh god, vi skulle få så många små fabriker över. Men jag vill ha det här konskriptet. Eller så gör vi bara att det blir lite större än vad det redan är. Ja, det är ju väldigt lite procent egentligen vi ökar med. Men vi kommer att få in många fler miljoner på grund av att vi får tänka på att vi snor med från miljonerna. World tension or at war. Yeah, we're at war. Så vi får till med göra den här bara. Oj, titta, oh, vad hon heter nu då. Oh nej, inte min tredje viking. Lägg tillbaka den kattjävel. Ja, nu sprang hon iväg. Men då börjar plundra. Det är nästan som att de inte lyssnar på en. Vem kunde ha trott? Åh, oh, vilken jävla förlur. Jag ska att bli viking i den här katten. Training timen är inte stor. Jag tror att vi kör på 12%.
bam. 6 miljoner till vi kan klämma in armén. Oh my god, 6 miljoner till soldater. Det betyder att det är bra att vi börjar med det där konskriptet. Alltså jag tror dock om jag stänger av det här att vi skulle kunna röra oss mycket bättre, för att vi kommer inte se någonting när vi är i toppfarten. Vi borde bara den här armén och köra igen. Anledningen varför jag började invadera Sudan var bara på grund av att jag behövde se ifall det, de kunde släppa några bomber, eller om det var bara självaste kriget som gjorde. Och det var bomberna kom jag fram till. Dock så skulle vi inte riktigt vilja ta över dem för att vi skulle ha points för andra, men det kan vi alltid ta ett annat krig. Och det är lugnt, vi kommer inte över World Tension, för vi var fred så länge, så det ökar bara med 10%. Och vet du, kom ihåg att det var typ 6,5 miljoner. Vi ska se vad det blir efter den här övertagningen. Ja, nu är vi 9 miljoner på grund av att vi har så jävla tungt konskript. Och vet ni vad alla nya fabriker kommer att jobba på? Precis! Mer jetfighters. My god, vad vi kommer att behöva dem. Vi skulle kunna använda... de här är ju gamla, vi behöver de här senaste. Ni ser ju liksom construction-tiden för att de är så jävla tunga och avancerade. Men det är de som gäller. Vänta, skulle vi kunna göra en variant av? Innan vi gör det så måste jag kolla, har vi möjligheten att kunna göra dem bättre på något sätt och vis? Ja, det finns ju den här multi-roll-fighten vi skulle ta. Så vi får nog vänta med dem på oss ändå, då. Vi har inga riktigt ändå. Men oavsett vad, sätter vi igång många fler fabriker, för vi behöver så många här som möjligt. Så alla gick inte in dit, men det viktigaste, vi fick inte igenom så att vi fick mer fabriker. Vi snodde dock några. De kan väl användas för att köpa in de här resurserna vi är extremt beroende av. Jag vet ju bara att vi har vår kära monarkist, för han krigar på vår sida, så vi inte behöver bekymra. Så vi troligtvis proclaim garantier fortfarande på Malaysia efter min senaste plan. Så basically skulle vi ju hela den här armén är att vi basically förbereder oss och plockat annat till. Jag är väldigt sugen på att plocka Nigeria. Oh god, det får så mycket folk, det är så mycket soldater. Det här lilla området vet jag inte ens ifall vi kommer kunna effektivt ta över. Vi har ju inte brist på olja. Hur ser det ut i resurser i det här området? Det är det vi måste tänka på, för vi måste ha en ordentlig flygplansarmé. Kongo ser riktigt saftigt ut i resurser. Vi fick ju väldigt med olja här, men vi behöver inte olja, men alla producerar olja. Titta, det är olja. Det är nog Kongo vi får sikta oss in på, för gud vad det har precis vad vi behöver. Till de här små provinserna, nej det var de här. Oh god. Det är kanske om de skulle ha lite mer. Oh god, titta vad Saudi Arabia har i olja då. Som vi skulle kunna exportera till hela världen. Är det något? Vi vill ju verkligen ta Tyskland och det och Ryssland, men tyvärr så kunde vi inte. Vi har ju fortfarande planer på att attackera dem. England massproducerar olja i sina fabriker. Här kommer vi in och trader. Nej, det är bara att det tillförs resurser här till vårt självaste land. Ja, det är det vi gör med de här grejerna. Det finns inga sådana här små kungariken vi skulle kunna hoppa på här. Om vi då skulle göra en ordentlig kupp till igen. Jag tror dock att vi tar det här som nästa. Men jag tror att vi måste förbereda den här armén. Vi sätter ner en chad kanske. Så vi bara, och sen det här så tar vi så att det bara ligger ett kungarike vid varje gräns. Det är om Etiopien här som i alla fall har lite grej vi skulle kunna leva med. Vänta, stod 100 miljoner där. What? Bor det 100 miljoner i en enda provins? Ja, titta, nu är katten inne i min säng där också. Det är typiskt. Eller kattjävel. Oh, 100 miljoner. Det skulle vara en väldigt stor ökning i vår härliga, fina vikingarbe. God, vad många miljoner mer soldater vi fick. Ja, just det. Vi kör fortfarande kockar. Och titta, kraschrid. Det är så fantastiskt. Ja, kattjävel. Jag tror att allting är... Jag tror att vi skulle kunna förbereda oss att ta det landet. För World Tension är ju relativt låg på grund av att vi är fredliga. Så jag tror att vi sätter den armén där. Vart har vi din armé, din jävel? Ja, där. Nu dök ni upp på någon jävla anledning. Så vi säger att ni ställer där. Bara för att hålla freden och sånt. Ni vet. Det finns ju en president här som inte vill avgå. Ja, vi kan få en avgå med lite vapen, ska ni se. Vi borde börja direkt där. Det är inga värderesurser, men det är alltid bra. Så ni får två snabbe. Vi tar Desert. Det är säkert någonting de har. Har väldigt mycket älskvärd idéer över. Vi producerar inte för mycket soldater. Vi skulle kunna göra en terrängsminister, men samtidigt så ligger vi fortfarande stor brist. Vi vet dock att luftburna bataljoner massproducerar vi och inte ligger brist på längre. Som ni ser så står det att vi ligger brist på det, men vi gör inte det i teori. Och det, oh jävlar, vi går back på dem bara på grund av att vi producerar så otroligt mycket. Och god, men blir de ens uppgraderade då? Jag tror att de går bak enbart på grund av att uppgradera. Supply, support equipment har vi inget beroende av. Det är main battle tänker jag tänker mest på om vi skulle behöva klämma in fler fabriker. Och vi har redan väldigt många fabriker på oss. Se, vi behöver 60 000 för att kunna uppgradera. Oh god, och vi rekryterar fortfarande soldater. Det betyder att vi ligger väldigt efter. Men alltså så producerar vi, och vi producerar inte så mycket egentligen. Vi producerar ju ett par om dagen på grund av att de har så mycket kostnad. Men samtidigt har vi ju märkt det i slagen att vi har ju väldigt bra kvalitet på våra arméer. Sen när de väl går ut och bråkar. Ubåtar fortsätter att massproduceras. Där hade vi fler flygplan, vanliga kulsprutor, mer ubåter och mer stridsvagnar. Fast stridsvagnarna börjar faktiskt komma igen. Det är ju bara 16 000, det här är ju 60 000. Men det var ju därför vi absolut nyligen uppgraderade dem. We lose blah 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 equipment yesterday.
Det är väl bara på grund av att vi lagrar mer eller på grund av att vi uppgraderar. Ja, oavsett vad så får de här fabrikerna sitta och koka. Det viktigaste är att de gör det. Jag tror till och med att vi skulle kunna göra en träningsminister. Vi behöver, eller nej, vi skickar ner och gör arméer ordentligt förberedda för att attackera och fördärva folk. Ni ser vad många 60 arméer här. Vi har nog tillräckligt för att kunna ta över världen när det väl blir dags. Åh jävlar, kattjävel vet mig. Åh jävlar, nej, de försökte pita leksaker bredvid mig. Det värsta är att jag råkar på foten med den. Jävla filurkatt. Ja, ser du någonting du kan plundra där borta? Det var inte mjauat på ett tag. Det är kanske därför jag faktiskt har matat henne. Det kunde jag trott. Jag skulle bli en så fantastisk crazy cat lady. Men jag kunde inte säga cat lady på grund av att det här var ju så jävla bra public service investment för att, oh my god, vad han gjorde nötta. Fighter fokus. Vänta, det ser ju att det är production cost ner. Fast det är ju multifighter som jag har, så jag vet ju inte hur mycket det hjälper till egentligen. Och vi har ju army training. Vi skulle nog kunna ta den här lite lugnare. Titta, monthly population. Construction free repairs. Alltså jag tror att den här skulle vara mycket bättre nu för tiden på grund av att vi behöver inte riktigt producera soldater i samma mängd för att vi måste komma ikapp equipment. Så vi skulle egentligen kunna ha den här för att vi inte bygger så mycket där. Naval production, de här fungerar faktiskt nu. Vi skulle få, oh my god, vi skulle få Air Force att fungera så mycket bättre. Construction speed behöver vi inte bry oss om. Behöver vi inte bry oss om monthly population, 5% till. Det hade varit saftigt. Jag tror definitivt att vi ska ändra den här. 10% gör ju inte skillnad egentligen, för att de bygger i den takten den gör. Men vad som gör skillnad är att det här kommer massproduceras mycket snabbare. Och god vad vi kommer behöva en massa. Så jag tror definitivt vi drömmer igång med det här. Men någonting vi kommer använda, det är att vi behöver en otroligt stor massa stora flygbaser här i vårt härliga Skandinavien, för att kunna försvara mot framtida kärnvapenbombningar. Och idén är ju nog faktiskt att vi klämmer in dem i Afrika också för den delen. Jag tror faktiskt att vi behöver fullt på varenda ställe vi kan för att garantera oss om att ingenting hemskt kommer att hända. Ja, du här också, Lappland, allting vi kommer behöva i Norge. Jag tror till och med att vi skickar över forten för sist gången när vi såg det, när vi testade den igen. Så pushar vi framåt mycket mer än vad de pushar bakåt, så vi kan stänga alla de här. God damn it! Varför måste jag klicka manuellt? Vi kan kolla här. Shift, click to cancel all. Så. Nu behöver vi inga fort längre. Vänta, nu cancelar jag allting. Jag trodde att inte det var cancelar, men i alla fall. Och då kan vi i alla fall bygga om flygplatser då. Vi behöver så mycket som helst, till och med Danmark. Jag vet inte om det blir så, men det tror jag det är bra att de bomber Danmark. Ja, men vi kan inte låta dem bomber Danmark, för de kraschar ju för oss. Annars hade det varit helt okej. Åh, jävlar. Nu står de på skärmen här. Vilken panik jag fick. Jävla vikingkatt. Åh, en dag så kommer de i sönder allting jag äger. Hoppas det inte är idag bara. Så, mer plan där. Men vi tänker också på att vi kommer behöva att här nere. Som tur är så är det redan förberett. Det viktigaste är bara att vi producerar allting. Ni men hej där! Vad håller du på med? Tittar du fram där mellan skärmarna? Ja, nu försvann det. Ja, det var min ägodel där. Åh, herregud. Jag trodde att jag skulle bli en bra crazy cat lady. Jag bara hoppar runt hela tiden. Tänk om jag också var en katt, men fast jag hade ju aldrig kunnat plundra och mörda ifall jag var en katt, så det är ju ett stort bekymmer. Vi får inte glömma den här delen också. Nu när vi har byggt alla de här baserna så kommer vi också behöva en jävla massa anti-airs. Och det är basically varenda provins vi kan hitta i varenda jävla världsdel vi kan hitta. För det här hjälper så jävla mycket, men det hjälper enbart om vi också har våra 1000-plan överallt. Men det här måste komma då efter våran självaste flygplansproduktion. Så vi säger varenda jävla provins i hela världen ska vara skyddad av hedliga svenska flygplan. Så att de inte kan bara beskita nu. Det värsta är att vi måste ha varenda provins i hela världen med flygplan covered och ordentligt. För finns det en provins som kan släppa bomber på, så kommer de bli öret. Det är vad jag förväntar mig. Advanced automatic mining. Det betyder att vi kommer få mer resurser. Det betyder att vi egentligen inte kommer behöva sätta lika många civilian factories. Och det är basically det vi har så jävla bekymmer med. Varför vi har det, det vet jag inte. Det kan ju vara därför att vi är huvudproducenter av vapen i hela världen. Jag tror faktiskt att vi kan få en större armé än USA nu när vi alltså har ökat vår policy lite. Jag menar, ni såg ju hur stor Norge var. Vi säger att vi bygger in lite här. Det viktigaste är att vi har i alla provinser. Jag vet att vi kan researcha här, och jag tror till och med att vi ska researcha det sista på den här jävla delen. Oh god, factory output i 1000 timmar. Ja, men vi tar den här construction speeden. Vi har alltså ökat nu, så det kan vara bra att vi drämmer ner lite grann. Vi är snart uppe i 9 miljoner. Eller har vi gått ner? Jag har lite koll. Jag tror faktiskt att vi går lite upp här. Jag är ju full tid nu och bygger saker överallt. Ni vet, att bygga saker, det är väldigt svårt. Du måste peka på ett ställe och sen säga bygg här. Tänk att jag aldrig kommer klara av att bli en arkitekt. Vikingarkitekt. En dag kommer din dröm bli sann. Och då kommer det många andras drömmar att förstöras.
Vi vill absolut inte sänka skatterna på grund av att vi har våra national grejer, natural heritage, vilket gör så jävla stor nötta. God, research time, fuck that. Vi skulle kunna stänga gränsen fortfarande, för att det faktiskt är användbart. Men vi får ju 40% mer, vilket är väldigt bra. Jävlar, hur mycket ökar vi egentligen med det här? 17 000 i månaden, det är... Jag tror fan att vi går plus i befolkning om vi gör det. Då betyder det att vi har en väldigt bra fungerande armé. Hey god, våra nya submarines, det här kommer dock bli väldigt dyrt för produktionen. Men de här behöver inte ersätta på samma sätt, för de ersätter inte de gamla om jag har rätt. Oh god, vi hyr till och med in från de här jävla... Taiwan eller vad det var. God, jag vet inte den flaggan, jag antar att det var det. Jag är inte hype på de där flaggorna. Så det är min gissning i det området. Please don't kill Rino, Traserino. Oh my god, det är en miljon år kvar. Vi har redan fixat alla de här fokustrina. Vi skulle ju basically sätta produktionen här på grund av att de här måste upp i luften och göra natta. Vi behöver inte göra några fler reformer här. Och basically ligger vi en miljon år före här. Och vi ligger en miljon år före allting, trots att vi har som en minus i research rate. Bara på grund av att... Oh god, den kan vi ta. På grund av att vi började med high taxes. Men vi ska lugnt nog sänka det till slut, så det är inte vår världens bekymmer. Ni skulle också kunna klämma in i den här armén, för vilket jag bryr mig så är det väl snart krig igen. Vi har ju väldigt låg world tension. Och det är stormet före vinden. Jag vet att ni vill att vi ska göra en faction, men vi kan inte göra det förrän vi gör att världen brinner mer. Och vi måste faktiskt kunna bjuda in. Antingen så joinar vi NATO, troligtvis kommer vi joina NATO och förklara lite krig. Sen kommer vi hoppa ut ur NATO, slänga ner USA och så gör vi vår egen faction därefter. Ja just det, vi höll på med det här området på grund av att det var lite välproducerat här. Ni har dock fortfarande lika många... Vart är det ni får bekymret från? Vart är nästa bottleneck? Previous port. Det är det här området som gör att det blir bottleneck så det inte kommer riktigt igenom. Nej, det är det här området. Local base limit. Så man bara skulle öka den här typ en miljon till så skulle det inte vara några bekymmer. Så vi säger att vi gör det då. Dock så det kommer att ta 20 000 år att bygga de här flygbaserna. Men jag tror att flygbaser är mycket billigare än annat. Vi kollar upp på järnvägen liksom. Construction. Oh god, vi kan inte riktigt kolla på någonting. Men jag har för mig! Och har för mig halv resan vunnen liksom. Typ, kanske önskar ber till Gud. Vi skulle till och med kunna göra så att vi får in ännu mer direkt in i provinsen här så de klarar sig bättre. Ja, för det räknas i det där området. Sen tror jag fan att vi skulle kunna ha en ordentligt, ordentligt och fantastisk... Vad gör du, katt? Jag vill ge fan vikingvapen! Åh, oh, herregud. Oh my god, nu gick hon iväg och plundrade med dem. Oh my god. I'm not used to this, motherfuckers. Så vi har alltså allting igång här. Vi kan ju egentligen manage vår occupied territories, men det är basically land vi erövrar. Så vi har ju gjort ganska mycket nytta ändå. Om ni hör en smäll så då är det inte jag som har haft ner någonting. Så ni vet det. Working class. Alltså har de inte lagt till nya här? Jag antar att vi egentligen kan lägga till den här, men de kommer ju aldrig någonsin vilja bli polare med oss då. Men improve relations, alltså jo, det skulle kunna fungera. Annars är det ju bara sån här social crusader och allt sånt. Ja, jag tror, oj, trade deal, alltså vi trade så mycket så de borde ju bli jätteglada för den här delen. Ja, improve relations blir säkert en jättefin reform. Och just det, vi skulle ha för att sänka skatten, ja, det är för sent nu. Fuck Trossan, du har saboterat för oss ännu en gång. Vi ska faktiskt göra så att det här stället ska vi lägga in alla plan vi inte kommer att använda. Så att den här listan är bara full med plan vi kommer att använda. Jag tror att vi la in de planer vi använder. Men vi bara hiver så här så att vi liksom, ja, kan hålla koll på det som är viktigt. Där har vi dem vi använder antagligen. Och de här bomberna använder. Så vi kanske lägger in allt annat här då. Så, då var ni färdiga. Ja, jag tror att alla räknade som fighters, det var det. Så vi drömmer in, okej, okay, det var dem vi använder. De här bryr vi oss inte om. He bara i bomberna, jag skiter i. De får egentligen inte platsen, men vi kommer inte använda dem. Så vi behöver inte riktigt bry oss. Fuck, vi fick fullt i den flygplansarmen. Jag märker nu att du kan liksom finjustera den så efter exakt hur du vill ha den, men... Vänta, fick vi tillbaka nya sån här dret igen nu? Jag tror att vi nyss hivade in allt det här. Det är kanske därför vi börjar lägga in bomber på den andra. Det får vi snart reda på. Det viktigaste är att vi blir av allting här. Det är vår städning här. I med allting som vi inte bryr oss om. Så ja, nu, vi ska ha igen nu fler plan här. Goddammit, vad med dret det finns. Titt, vi får inte ha i mer än det där. Goddammit. I mer, jag vill inte veta havet. Ja, no more. Det är kanske därför det räknas som fighters det här. Jag tycker att vi har ännu fler här. Tar de aldrig slut? Duplicate vi eller? Oh god. Fast vi har bara de här interceptorna kvar snart. Så, och det är ganska lugnt. Fast de kan vi ha för de kommer att producera sig av sig själva. Vad jag förstår det som. Så, då kan de väl existera. Ni ser ju liksom vad vi har snott från länder. Och det är bara Afrikaländer som inte har haft samma höga produktion som Herr Merkel har haft. Eller fru Merkel.
Nej men kolla, mitt på allting är vårstädande så får vi invadera ett litet oskyldigt land. Vem kunde ha trott att det ser ut som Kanadas flagga? Kanada, är det här inne och förstör för mig nu igen bara för att jag ska ta över ett land som ni ägde? I alla fall en stund. Oh, så här blir det varje gång man ska rädda folk från sig själva. Och det är genom att vi hoppar på dem. Vi får helt enkelt fyra dem på alla sätt och vis. Kära, ja du som nu, jag vet inte vad jag ska kalla dig, för du verkar ha så många jobbtitlar, så kära inkompetent idiot. Om det till och med skulle vara, kunde vara tjockskallekent. Kross den här jävla armén som tror att den är någonting. De kan inte kärnvapenbomben, de har inte flygplanen för att de kommer inte existera tillräckligt länge för då. Ja, det verkar som ännu en stor framgång här mitt i de afrikanska områdena. Ja, det är ju nästan så att jag kommer börja tycka synd om dem. Vi tar allting, för vi behöver inga jävla puppet states. Det ökar bara world tension med 7. Ja, det kan bli problem när ni ska hoppa på Etiopien. Nu har jag i alla fall gjort det. Så jag tror att vi ställer dig vid det här landet härnäst. Om du kan hålla det här, för vi vill ha bara...